Jag tror på kärleken. Stefan, gör du? Det gör jag, den gränslösa kärleken. Till exempel mellan Norge och Sverige. Och ja, idag så ska vi besöka Karin och Sylve Karlsson som är otroligt förälskade, även om de har varit gift ganska länge. Mm. Jag har med kake. Nedre Solberg i Ske. Och jag tycker vi går fram nu till de här förtjusande människorna. Hej. Hjärtligt välkomna till oss. Åh, tack. Jag var moro att jag kunde komma. Åh, vad ni är söta där. Ja. Tänk att vara så heldig att uppleva så mycket kärlek genom så många år. Ja. Absolut. Vi går in och pratar ja, med hur det verkligen har varit. Jag har med kake. Varsågod till dig. Tack så hjärtligt. Så fin den var. Ja, med norske flagget och den svenska flagget. Ja. Ja, välkommen igen. Ja, tack. Ja. Mer kaffe kanske? Ja, tack, tack. Oj. Vilken trevlig stund detta är. Ja. Karin, fortell mig om den stora kärleken med Sylve. Mm. Ja, det var då vi träffades. Det sa klick som de säger direkt. Ja, det gjorde det. Ja. Hur var det du mötte han? Ja, det var på en gemensam dansk julfest var det. Oh, ja, okej. Okay. Ja. Och vad sa mamma och pappa när du kom dragande med en svensk? Var de oroliga? Nej, det var inte. Hade ju fortalt lite om en för va. Och han var bonde, det var ju populärt så. Mm. Men du mötte det möttes på en julfest. Ja. Och du var färdig pyntet och du husker faktiskt vad din kära hade på sig. Ja, hon hade en blå kjole det. Och var hon god hade väl sytten själv tror jag. Ja, ja. Du sydde brudekjolen din också. Ja. Ja. Och så har vi det här brudkortet Karin tar fram det. Det är så bara underbart sött. Ja, fantastiskt flott. Ja. Väldigt vacker. Mm. Väldigt vacker. Men det är väldigt intressant tycker jag att höra mer. Finns det skillnader mellan norskt och svenskt? Kände ni det i början? Alltså, att sättet att tänka, att vara arg och glad och sånt? Det var väl inte så väldigt stor skillnad tror jag det. Nej. Mm. Det men kanske mer. Väl det. Vi kommer ju från samma miljö egentligen. Mm. Mm. Var det mer efter kriget strax efter? Och... Ja, det är klart att de, Norge har väl mer en självständighetskänsla kanske. Mm. Mm. Karin, hur har det varit för dig att ta vare på de norska traditionerna här i Sverige? Har du bott här så många år? Ja, noe har jag ju tagit vare på, speciellt till jul. Det är ju väldigt viktigt att det ska vara surkål och ribbe. Ja, det har jag tagit vare på. Ja. Och så med feiringen av 17 maj, för exempel. Ja. Bor du också hos oss på gränsen, eller? Ja, vi har på gränsen. Vi har varit med inne i Sarsborg och feirat och vi har bort så. Ja. Vi har det känns starkt. Ja, det gör det. Tror du det blir ändå starkare än gör det kanske när du bor i utlandet? Det har följt mig hela tiden. Ja. Men han Sylve då, spiser du fårikål? Nej. Inte. Där finns en gräns för dig. Inte men inte längre. Vi har ju med oss kake, där kan inte du på kakan. Fantastiskt, en riktig unionskaka höll jag på att säga här. Du kan by på det kanske. Ja, Sylve, har du lyst på lite blötkaka också? Får jag skära upp till dig, jag börjar med Karin här va? Men det här med, får jag bara fråga också, det kanske låter jätteroligt, men Norge och Sverige historia, det skämtar vi om. Finns det olika sätt också att vara, ska vi säga, att skämta med varandra? Finns det olika traditioner där? Eller är det bara nys det där? Nej, inte som inom släkten så, det har det inte varit. Det är väl kanske mer i radio och tv så. Ja. Men ni har forskat ihop. Ni har haft ett gemensamt forskningsprojekt, eller hur? Det har vi ju gjort. Ja. Det är mer Borgens senare. Högar tar fram den här boken med kameran. Den är så imponerande jobb ni har gjort. Ja, jag fortäller lite. Och det är ju Dorkes högar. Det har ju blivit nu senare år som det är ju på fastigheten här. Mm. Det var innan vi var norrmän och svenskar. Ja. Men nu så ska vi faktiskt ge oss vidare. Och prata med en person som faktiskt har också forskat kring det här med mentaliteter, svenskt och norskt. Treg, trofast och traus. Det är slik som du, Sven Eliassen, beskriver östfoldingene. Ja, det är inte jag som beskriver östfoldingene slik, men det är det jag blir sagt med östfoldingene. Ja, det står i boka di. Ja, jag gjengir, ja, det får ju dere utenfram bestämma, men det blir sagt, och till och med Hans Nilsen Hauge, den kända norska lekpedaganten, han sa att östfoldingen, han är som blålere. Han är treg och få igång, men först sker någonting så går det med ett ras. Medan människorna ellers är av moll och jord, så de är mycket lättare att få till att
göra ting. Men nu, så... Sven, nu har vi med oss en svenska här. Stefan, ja. Hvordan är du då? Ja, förlåt en bohuslänning. Alltså, treg, trofast, tröst. Du må översätta, för jag begriper inte. Vad är det exakt? Vad betyder det? Ordet? Nej, en som är treg, en långsam och inte så mycket fartig. Okay. En som är trofast, han har tro och snäll och tar vare på sinne. Det är och tröst, det är en som är ärlig och som inte gör något galt och som hela tiden följer. Och detta gäller för hundratusentals människor i Östfold. Nej, jag tror vi ska generalisera. Det är väldigt många olika och vi kan se Östfoldlandskapet är ju väldigt olika för det är bestämt av var du bor i Östfold, om du bor i by eller bygd eller bor på översidan av Östfold. Är det naturen som avgör detta, menar du? Det är lite klimatlära. Ja, väldigt, väldigt mycket i naturen och många av de människor som vi snackar om, det är folk som har bott i dessa brukssamfunden. Bodd i lukkede brukssamfunn, hvor forvalteren har tatt vare på dem, hvor de har fått trygghet, de har hatt en sosial tilhørighet i et fellesskap, hvor de ikke har måttet anstrenge seg så veldig mye for å få sitt utkomme, men jobbe da innenfor disse. Du har jo forsket mye. Ja, det her var Østfoldingen, men svenskene da? Ja, du har jo forsket på grensfolk, og jeg er bohuslending. Ställ en diagnos på meg. Ja, altså bohuslendingen er jo nesten som Østfoldingen, for det er jo ikke et norsk landskap. Det er jo ikke så lenge siden det ble svenskt. Men der er det havet som mye mer bestemmer, altså de som bor ut mot havet, de er nok mer preget av den frykten for havet, for døden. Fiske har jo skapt mange utfordringer, og de er nok mer nøysomme, og de er mer forsiktige med sitt utkomme. De gir ikke fra seg ting uten videre, liksom. Og så er de veldig strengt religiøse, mye strengere religiøse enn det vi finner andre steder. Men Sven, det vi snakker om nå, er de i ferd med å viskes ut? Det er jo klart at i tidens løp, når det kommer nye mennesker inn, folk flytter på seg. Før så var ikke folk mobil, da bodde de, var født på et sted, da bodde hele livet. Mm. I dag kan vi flytte, vi kan reise fra by til land og til og med til utland. Men før så bodde jo folk innenfor disse grensene, derfor så ble det veldig mye påvirket av sitt miljø. Og det var veldig forskjellige miljøer, men nå er dette... borte. Ikke bare her i Østfold og Bohuslän, men også i Europa, enten vi er i Tyskland eller Sverige. Så er det vi tillhör den stora byn. Ja. Vi är en liten kvarter i den stora byn. Det kan man nästan planeten jorden. Det kan man nästan säga.